Welcome to a classic Lonely Girl 15 setup. In this video we are going to talk about the pandemic, and this video will be mostly in Swedish, and in order for you to follow along you need to hit the CC, the closed caption button here down below, and then you will have a line of both Swedish and English translated underneath. Here we go. My name is not Sven, it is Martin, ja. Under detta året så har coronaviruset varit en daglig nyhet här i Sverige. Det första fallet bekräftades i staden Jönköping den 31 januari 2020. Den 13 mars började människor köpa pasta men framförallt toalettrullar av rädsla för en nedstängning. Men en total nedstängning skedde aldrig i Sverige. Istället så kom det en rad rekommendationer från regeringen och Folkhälsomyndigheten. Råden var att hålla avstånd, att inte resa i onödan och att tvätta händerna ofta och noga. Publika sammanhang begränsades till 50 personer. Har man symptom så ska man stanna hemma i karantän. I Sverige har man hög tilltro till myndigheter och väldigt många, framförallt i Stockholm där smittan var som störst, begränsade sina resor och började jobba hemifrån om de kunde. Folk började handla åt äldre och de i riskgrupp, till och med till folk de inte kände. För att stödja lokala restauranger så köpte man hem mat därifrån. Det var en känsla av gemenskap, att vi kan klara det här tillsammans. Skolorna stängde aldrig, men äldre elever genomförde sin undervisning på distans. Sverige har både kritiserats och fått beröm för hur man kan hantera en pandemi om alla tar ansvar. Man öppnade upp i vissa regioner för gratistest av pågående infektion eller antikroppar. Jag tog ett antikroppstest i somras och fick tillbaka några timmar senare att jag inte hade några antikroppar. När sommaren kom så gick både dödstalen och antalet inlagda på sjukhus ned. Det var en känsla av att vi hade klarat det här. Under hösten ökade pressen på att fler skulle kunna få gå på till exempel fotboll, konserter och så vidare. Men samtidigt som man ökade möjligheten för folk att göra detta så ökade också antalet smittade. Snart hade alla Sveriges regioner särskilda råd, även de regioner som knappt hade märkt av pandemin i våras. Statsministern höll tal till nationen. Han betonade allvaret. Alkoholförsäljning efter klockan 10 på kvällen förbjöds. Maximalt 8 personer fick träffas. Och man rekommenderades att inte umgås med andra än de man bor med. Krav på munskydd har inte införts i Sverige med undantag för vissa butiker som kräver det. Men under hösten har användningen av munskydd ökat, särskilt här i Stockholm. Vi är fortfarande mitt i en pandemi. Och förhoppningen nu är att ett vaccin ska kunna få ner antalet smittade och göra det möjligt för människor, särskilt de i riskgrupp, att kunna leva någorlunda normalt igen. Men det kommer att bli en annorlunda jul och jag hoppas verkligen att människor tar sitt ansvar och tar jobbiga beslut så att vi kan minska på smittspridningen, hjälpa sjukvården att klara detta och därigenom rädda många människors liv. How is the situation in your country? And how have you been affected during this year? What has been the hardest parts? And what do you miss the most from the way that life used to be? Thank you so much for watching. Stay safe and let's get through this together.